Han får ju besök i sovrummet. Ja, precis. Så det är, ja. Det är lite till er båda. En del är till er båda. Eller? Det är bara till mig, va? Ja, precis. Det är jag som har fyllt år, precis. Gud. Åh, vad är det för något? En fin betongskål med massa godis. Jag godis. Som är så sugen. Du som äter upp mitt godis hela tiden. Hon bara, kan jag få ett geléhjärta? Det är så fint. Åh, gulligt. Åh, gulligt. Verkligen gulligt. Tack snälla. De kommer inte jag få röra. Det är Lasses skapelse. Jaha! Betong. Betong. Kan du ta upp den igen? Jag älskar ju betong. Det är sånt man kan ha ute också. Ja, gud vad fint. Ja. Åh, len och mysig. Ja. Kul! Jättefin. Tack snälla. Ja, nej, men jag rekommenderar en knäledsoperation förutom de två första veckorna då. Om man kan snabbstila dem. Nej, och jag avundas inte dig. Inte du. Nej, gud vad hemskt det har varit faktiskt. Ah. Men nu är det bara tröttheten mest faktiskt. Mm. Som, jag var uppe nu, vi spelade kort i 20 minuter, sen bara stänger hjärnan ner liksom. Mm. Jag bara, jag måste lägga mig, Åh, sol på verandan. Jag ser så blek ut, sa de här i familjen. Så jag får väl ligga lite här i solen och se om jag kan slurpa i mig lite D-vitamin. Nu kommer Annika. Min lilla fina. Och Malenki. Du är här och kissar, Malenki. Mysigt. Kan du leka där i trädgården? Här är väl kommit hej! Jo, du är Malenki och Annika. Nu håller vi på att förbereda här för Tupperware. Inspirationsträff med Annika Elgeskog, a.k.a. Husbis Annika och hennes bok! Yes. Och Johanna, hon skär gruyär. Det blir jättemysigt. Det kommer väl, vad sa vi nu då? Jag kommer inte ihåg, 11 eller 13. Så ska jag lyssna. Så det blir super denna soliga, härliga oktoberdag. Sätta sig sen. Ni är inte gulliga. Ja, du känner att det luktar gottis. Men du får ju inte det ändå. Ja, vad säger du? Det är hennes tigljud. Ja, vad säger du? Hej, Malenki. Hej. Är du van vid kameror? Ja, det är du. Nej. Så är det. Bara mamma. Ska du härma Dora? Det är hans liksom pratljud också. Han har också en sånt där. Han har svårt att komma till ro här. Ja. Men såklart. Och så är det mycket han är rädd för. Nu blir han rädd för en svart påse där. Det är mycket konstiga grejer. Oj, vad det är en stor svart påse där. Det är våran pant. Det luktar säkert illa. Det är en stor påse. Jag går fram nu. Vågar man inte? Den sidan menar jag. Vatten är den låg. Ska vi se, det är två som vi saknar. Så vi väntar väl ett par minuter till. Jeanette. Annika. Och sen så är jag rädd att de börjar vakta benen. Ja, men du kan ju få mig lite också. Hade jag
en livesändning eller något, och sa så här, tänk om man kunde göra liksom en sån här, folk vill att jag ska ordna föreläsningar. Det är det jag började med. Åka lastfartyg, köra motorcykel, köra bil, alltså vad som helst. Jag vet inte varför, den här enorma lusten av att röra på mig har alltid funnits. Egentligen vill jag segla jorden runt, det var min stora dröm. Jag var helt fokuserad, liksom helt galen i att lära mig att segla runt när jag var i 40 års ålder. Läste allt som fanns, och vid torp, jag ringde en kyrka, så de kom med en lastbil och jag sa, vi får ta rubbet. Så de bara bar ut allt ägg de hade. Och som de hade till en, de hade en second hand där vinsten gick till papperslösa flyktingar. Jag sparade 4 kartonger av minnen, 3 var mina, 4:e lådan var min pappas, så jag är inte bra på det här att bygga och fixa och dona och så. Men jag tänkte, en bil, då kör man ju på vägen, då finns det ju alltid någon. Då kan man ställa sig och vinka liksom, hallå. Kan någon hjälpa mig? Jag kan ringa så kommer någon. Så då blev det husbil. Och husbil valde jag istället för att bo i en van, som jag egentligen hade tänkt. För jag hade sett de här som kvinnorna i USA som bor ute i öknen. Och jag tyckte, de fixade och donade och då byggde sina små vans. Det tyckte jag verkade coolt. Men så ville jag ha plats för barnen. För att om de ville hälsa på mig så tänkte jag att de skulle inte behöva ligga i samma säng som mig. Så därför valde jag en husbil där det fanns möjlighet för dem att sova i en säng och jag i en annan säng. Och inte på varandra. Ni får jättegärna avbryta mig och ställa frågor och så tar vi det därifrån. Den som mår dåligt. Än var jag på hinder som folk säger att, och jag lägger mina pengar på i husen för att jag har inte alls mycket pengar, och för mig är äventyret, upplevelsen viktigare. Jag tycker ju det är inte roligt alls. En tvättmaskin? En riktig. Man, alltså den går ju i, vad är det, han tvättar en t-shirt och 3 kalsonger åt gången och så. Men det är med en sån här ståltrumma, en riktig alltså, som han tar vattnet från duschen då. Och varmvatten i den och allting. Han är så glad med sin tvättmaskin. Och så har han så här tvättlinder, han har en sån här helintegrerad bil med stora fönster framåt. Så han satt tvättlinor i hela rutan där framme när han står still. Så du säger, ja, tvättdag idag, då hänger den där kalsongerna där och t-shirtarna där. Och för mig är det liksom, jag skulle aldrig komma på tanken att köpa en tvättmaskin. Men han, alltså man är ju så olika. Och han frikampar också. Han står aldrig på någon ställplats och stoppar in el. Men han har hela bilen full utav solceller. Och så jag har bett Farouk nu för att få på sidan. För då får jag lite mer solcell på vintern så slipper jag köra elverket då. För solen kommer ju inte så högt då. Nej, det är liksom. Ja, men min kompis nu, han har hela sidorna. Båda sidorna. Massa sådana här solceller. Jag tänker det här med att du byter plats hela tiden. Mm. Du måste ha väldigt mycket planering hela tiden var du ska stå. Eller har du liksom platser som du är van att stå på? Alltså för det är det här skönt att komma hem, man har alltid sett hem. Men jag förstår att det blir spännande och utmanande också i att hitta nya platser. Men blir inte det liksom jobbigt i längden? När du har gjort det i 5 år så blir du ju van säkert. Hem är ju för mig inte den platsen jag står på egentligen. Utan hem är ju när jag stänger dörren. Och så kommer jag hem. Jag tänkte på det senaste morse. Igår kväll, eller igår eftermiddag, så var jag i Tidaholm. För jag skulle ha en intervju där och jag skulle träffa en kompis. Och sen tänkte jag på eftermiddagen, nu kör jag hit. Så att jag skulle vara här hos dem igår kväll då. Och så blev det ju så himla stormigt och det var inte alls kul att köra. Bilen bara, rätt vad det så kom det sådana här kastvindar. Och så började det bli mörkt och så tänkte jag, nej, det här är inte kul. Så bara stannade jag, körde åt sidan av vägen och så upp och så bara har jag en app
Park for Night som alltid letar på. Och då fanns det en i Vetlanda en gratis tältplats för fyra platser, man fick stå ett dygn mitt inne i centrum där. Var det Lidl? Ja, precis, inte Lidl. Ja, jag har aldrig varit i Vetlanda hela tiden, det var ingenting. Men det var liksom, i vanliga fall så ville jag inte ens stå så. Men det var mörkt, det var storm, det var så här, jag vill bara ha något ställe att stå där jag får. Och annars försöker jag hitta ut i sjöar eller alltså något lite finare ställe. Så att jag tycker om att ha lite tjusigt när jag vaknar på morgonen och tittar ut och dricker mycket. Men då kände jag det. Jag tänkte att ja, jag är ju hemma. Alltså det. När mina barn var små så åkte vi 10 år. Ja, mer frågor. Jag måste också ta en bild här. Får jag ta en bild? Det är inte mörkt här i alla fall. Nej, det är ju en parkering. Det var väl för kanske 20 bilar. Och jag tror vi var 40 bilar där på natten. Stod som packade stilla för folk fick ju inte plats. Nej. Men det som finns, som jag menar, det är de här gratis ställplatserna som finns mycket, mycket mer än vad vi är. Den här symbolen som är grön husbil eller vad den är. Jag jobbar ju med dem nu. Så de hör av sig. Ja, och det är lite folkhälsningen där. Så det är ju en hel katastrof. Vad har de köpt av det här då? Fått signerat. Ja, det är en del som kanske har ställt sig på ställen och platser så att det sätter upp skyltar. Ja, det har blivit en stor förändring sedan 2017. Det har blivit, det är många som förstör. Jag har ju pratat om det i någon video här nu. Jag säger inte längre att jag frikampar, jag säger att jag vi parkerar. Egentligen skulle jag vilja säga att jag parkerar. Och sen så har jag en idé nu om att jag har fått ett telefonnummer till alla husbilsäljare. De har en riksorganisation, vad den nu heter. Jag vill komma dit och föreläsa. För jag vill att de ska sätta varningstaggar på alla stolar, bord och all skit de säljer i sina tillbehörsaffärer. Får endast användas, eller varning, ej för parkering, eller något sånt där. För folk kommer till badsjöar, till parkeringsplatser, till naturreservat, vad det än är. Där det än står en P-skylt, där får man stå. Är det bara en vanlig P får du stå 24, eller? Ja, alltså jag menar att alla är garanterade. Mm. Men det är precis som du säger, det är ganska bidrag. Nu får jag visa Annika min vanliga runda här i skogen. Det är vår skogspromenadsrunda vi går varje morgon. Fast vi går åt fel håll nu. Så nu ska vi gå lite längre. Så. Ja, vi borde lite fint. Var det fint här Annika? Väldigt fint. Fast det är svinkallt. Ja, det är rätt så kallt här nu. Det blåser mycket på öran. Nu ska Annika och jag byta plats här lite. Annika får köra in med sin husbil och ställa sig igen. Och så får vi köra ut med våran hus. Nej, våran bil. Att kunde prata då verkligen. Ja. Berätta om det är någonting. De mår dåligt över en länge. Lugnt och skönt.
fantastiska blommor här. Verkligen. Eller virkade, stickade. Jaha. Åh, vad spännande det ska bli. Blommor. Och sen kaffekoppar på några små... Ja, gud, så fint. Här kommer det andra YouTube-kontot. Vi har ju också ett YouTube-konto då, men vi har ju henne som inspiration. Vi kommer inte till den. Polis. Vi är inte uppe i den nivån. Är det också hus? Eller vad har ni? Ja, precis. Vi älskar att åka hus. Så då ska vi se till att vi bygger en toalett här också. Så till nästa säsong så ska vi utveckla det. Ja, det känns väldigt viktigt. Hej sambo! Hej, de här är så här representant för husbilar. Tjena! Och vi ska ha det. Ja, just det. Det är sant. Hon har över 1000 följare på YouTube och... Hon har ju 10 000. Hon har ju 10 000. Hon är 12 000. Sveriges största. Vi vill också dit så vi kan leva på det. Ja, men vilket ställe. Verkligen. Det är så fint här. Ja, allt är hembakat står det där. Har ni allt där? Ja, absolut. Vi har allt på den där. Ja, det gör vi. Wow. Ja, men åk hit. Bästa fiket på Öland har vi hittat nu. Va? Och snyggaste. Ja, det är så aprikosmarmelad när man gör det. Och sen finns det en pärontart. Och så finns det de här som står i kylen. Det är värsta familjen Adamstol också. Beskrina. Ja, precis. Citronbeskrina. Ja. Så mycket. Kan inte ni berätta vem ni är? Nej, det är närmare kameran så hörs det, för jag har ingen mikrofon där nu. Hej! Hej! Jag heter Emma Byström och jag bor här ihop med... Christian Skald. Ja. Jag flyttade hit för 2 år sedan och tänkte att vi skulle kunna försöka vara verksamma från stället där vi bor på. Och då blev det så här. Precis. Och sen hade vi också en son som kom för 1,5 år sedan. Sen låg i barnvagnen där ute som jag Alltså jag måste ju bara säga grattis. Jag hoppas det går bra för er. Det är så fint. Ja. Vår tanke är ju att det ska bli en liten vinbar till nästa år. Vinbar? Ja. Odlar ni vin själva då? Eller? Nej, det gör vi inte. Men Emma här är utbildad som en er också. Mycket annat också. Men, ja, men precis. Vi hoppas kunna erbjuda kvällsöppet och vin också. Och jag ser att ni har ju en scen där nere också. Ja. Precis, och det är kista. Du spelar då? Jag har spelat gitarr sedan jag var liten. Och så har jag så mycket saker så jag var tvungen att hitta på något. Då fick det bli sådär.
Och så vi kanske kan ha något litet jazzband eller bluesband eller något. Ja, ja, något lite mysigt. Men det är, alltså, vi har bara lagt ut och det swishas lite riktigt även om det skulle vara någonting som du skulle tycka borde göra reklam för. Jag ser att vi ges ut på samma förlag i alla fall. Min bok ges ut på Nordsvettas deras fyllbund. Pris, men det är Nordsvettkoncern. Men du har inte vägen att läska nu? Nej, jag har inte vägen. Jag bor i Hjärnö. Jag bor i Hjärnö. Och det var så att jag började efter 43 år sedan så tänkte jag, så ser jag om jag får bli en influencer och leva på det. Ja. Så satt jag igång då. Men jag tog först. Och filmer i veckan om mitt liv bara. Med resan. Så sa jag, då jobbade jag också som filmdekarie. Och så jobbade jag mycket och så var ledig och sov jag. Ja just det, du kommer inte rekommendera mig. Men jag visar det här och berättar om det. Ja. Ött. Ja, men det är rött faktiskt när du ja, det tar jag gärna. Var de sköna? Ja. Ja. Ja, de där vet du. Åh. Ja, lille Moränki. Ja. Bra, då lägger jag ner den här där. Tack för fikat, skrål. Varsågod. Ja, tack så mycket. Vilket fantastiskt ställe det här. Vilket fantastiskt ställe det här, Café Änglavakt. Wow, det är jättefint här. Ja. Helt ett ställe i vår smak. Jag upptäckte det på skördefesten. Ja. Så nu var det öppet också. Ja. Kommer vi hit. Och lilla kaktussamlingen där. Mm, så fint. Åh, gulligt. Det är sin första dagen med det här. För en kvinna. Och så var han lyxigt, ni anar inte, när man har varit liksom hemma, rehab hemma och knappt varit utanför dörren. Varenda sån här utflykt är ja, men, så guldvärt. Så det blir så mycket tacksamhet och glädje och det blåser verkligen. Vindarna söjer jag själv för sitt namn idag. Och den här alltså pumpapajen med kanel. Så otroligt. Roligt god. Och så sol. Hundarna är skälligare än vanligt. De kanske också är trötta på att vara mycket inne med nyopererade mig och
de själva. Men det kan ju bara bli bättre då, eller hur? Ah, tacksam, tacksam, tacksam. Oh, den var ju jättetung. Där har du en bicepskör. Nej. Går den tung? Ja, den var jättetung. Du har inte tränat så mycket på gym ju. Nej, jag har aldrig varit inne på gym. Men nu har jag varit inne på gym. Snyggt. Jag är på gym, det är liksom helt unikt. Ja. Är det massagestolarna här då? Ja, exakt. Det var ju lika svinkallt här. Du har inte varit på gym förut så nej, mycket. Nej, aldrig. Det är första gången. Det är första gången du är på gym. Ja, jag har aldrig varit inne på gymmet. Sätt och känn hur det känns att sitta igen. Du kan, man kan avsluta på en gång. Så du kan bara, om vi gör så här. Vi sätter igång den här gången för vi ser hur det känns för dig. Vart har vi den här? Nu ska den känna in dig, hur det känns. Hur din kropp, hur lång du är och sådär först. Nu har den ju upp och ner, det där får jag inte se något. Oh, kan du få känna hur det känns bara? Nu välter vi så. Ah, det är något i ryggen. Nu börjar det. Aj! Ska du göra så ont? Ska jag slappna av? Au. Ska jag stänga av? Det gör jätteont ju. Är det här skönt? Ja, det är skönt och det gör ont. Tycker du inte det? Nej. Nej, vi stänger av då. Ja, tack. Det var inte trevligt, tyckte hon. Det är ju superont. Oh my god. Vad är det då som vi hamnar? Så, vi ska, bara dra upp den här stolen så att du kommer ur den också. Är det liksom positivt det här? Och så kallt det var. Ja, man kan ta en massa filtar här i en liten... Ja, ja, tack. Nu vill vi ta oss ur det här. Tack då. Nu vet vi ju det var på gym. Det gör ont, Malinki. Det är ont att gå på gym, ja. Nu är vi på bättre värld med Dora. Och med Zorro. Zorro ska ta bort en liten mollusk. Och Dora ska kolla andningen. Och kanske få operation. Eller Doris? Nu är klockan 8:30. Jag har precis lämnat in Zorro och Dora till veterinären. Och det kändes bra. Det kändes som han kändes bra. Han heter Jörg. Zorro ska få ta bort sin lilla mollusk som han har på bakbenet. Så han kommer bara få lite lugnande och lite bedövning. Så han kommer inte bli nedsövd. Och Dora ska bli nedsövd och opereras. För han, jag sa det, men ni visste inte, ni skulle väl ha en undersökning först. Ja, vi kommer ju undersöka samtidigt, men hon kommer ju behöva. Han var ju säker på att hon kommer behöva en operation av svalg eller näsgång. Kanske bara ena av det. Och risken är tydligen störst under uppvaket på de här hundarna. Så det är uppvakningsprocessen som är den stora risken. En hund på 25 till 35 000 dör. Men det finns ingen statistik, så det var, jag vet inte vad han hade hittat de siffrorna egentligen. Men han sa att det var en väldigt liten risk ändå att hon skulle avlida av det här. Men det finns en liten risk och det bör man veta. Men hennes liv kommer ju troligtvis att bli mycket bättre efter den operationen när hon kan andas mer. Så då gör de näsgångarna större på något vis. De vidgar någonstans i näsgångarna. Och de tar bort, öppnar upp svalget mer så att hon kan andas i svalget också. Så hon ska bli trackad. Hon ska få en track nu så hon kan andas genom den under nedsövningen. Ja, så det känns ju såklart i mig. Operationen brukar ta ungefär en timme. Så jag kommer hålla mig här omkring. För det här med Zorro kommer ta ungefär 5 minuter, sa han. Men sen vet jag ju inte om jag får Zorro direkt efter. Eller om de väntar. För det tänkte jag inte på fråga. Men det är bara att jag väntar då här. Nu kom kirurgen ut här i väntsalen. På veterinären. Och såg lite så förvirrad ut. Och kollade sig omkring. Så jag bara, hallå. Här är jag typ. Men han sökte inte mig. Jag bara, men är de färdiga eller vad är det som händer? Nej, de är inte färdiga än. Vi ska börja med Zorro nu. Jaha, så Dora är färdig? Nej, Dora har inte kommit. Nej. Så att de hade inte börjat med varken Zorro eller Dora. Och Zorro skulle börjas med nu.
Ja, nu ringde kirurgen Jörg på Kalmar veterinärklinik. Och han har undersökt Dora och undersökt Doras nos och svalg och så. Och upptäckte att han inte kan göra någon svalgoperation på Dora. Så det kommer inte bli någon svalgoperation. För det skulle innebära att han kanske skulle bryta sönder hennes käke, sa han. Och han utför inga ingrepp under narkos på ett djur eller överhuvudtaget på ett djur där han åsamkar mera skada på djuret än innan. Så det var ju väldigt skönt att höra. Så det blir ingen svalgoperation. Hon var för liten och för trång. Och han skulle inte komma åt med nålen och sätta en sutur. Och han skulle inte kunna sy henne där inne i käken för hon var så himla trång och så. Men han kommer göra en nosöppning. Han kommer öppna upp hennes nosgångar så att hon kommer kunna andas bättre i näsan. Och det är också ett mindre ingrepp och det är ingen risk för någon större blödning. Eller knappt någon blödning alls, sa han. För de hade tydligen inte så mycket större blodkärl i näsan, hundar. Eller i alla fall inte den här hunden. Så det var ju skönt att höra. Så då kommer Dora snart må mycket bättre. Och hon ligger sövd för tillfället. Och Zorro, han är på uppvaket nu så han håller på att vakna. Och det gick jättebra, hans lilla ingrepp då, med en liten tumör som han hade på bakbenet. Så den är borta nu och Zorro är snart pigg och glad igen. Och Dora också. Nu ringde kirurgen från veterinären. Och sa att allt har gått bra och Dora och Zorro håller på att vakna. Eller Zorro är vaken för länge sedan. Men Dora håller på att vakna nu och hon har fått större vidgade nosgångar. Och det har gått jättebra. Och det ser så fint ut allting, sa han. Så det känns så himla skönt. Nu håller jag på att handla lite här. Och jag får hämta dem 14:00 och klockan är 12:30 nu. Så nu ska jag fördröja tiden några timmar i Kalmar. Så det blir bra. Det blir mysigt att få träffa de små djuren igen. Det har känts i systemet att de har varit på veterinären. Ja, men nu känns det bra. Nu ska jag hämta hundarna. Det känns spännande och lite nervigt. Undrar hur de kommer må. Hej. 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 Bra. Hej. Ja. Bra. Lite dokumentation. Ja. Där kommer hon. Lilla fina. Och Annika och Malenke. Det är vad som ska ställa sig då. Ska vi gå och fika efter det? Vad kul! Ja, det är så mysigt att kunna gå på utflykt. Jätteroligt det. Ja. Våran bakgård här. Och det är öppet. Det är öppet. Fälten är ute. Vänta på Annika också som ska fika med oss. Det blir mysigt. Blåsiga Öland. Nu ska vi ta en liten avskedsfika med Annika här. Men det blåser och blåser och blåser. Här är ingen framvärme, så vi sitter här då. Nej. Det blir Halloween också. Ja. Soppa till dig också. Tack. Så, varsågod då. Ska ni gå på matnatten imorgon? Nej, det funkar inte. Vi har opererade hundar hemma också. Det är mycket. Räksoppa med parmesanflan blev det. Det ser supergott ut. Ja, verkligen. Men den lotserkiken är nog ingenting att stå när det blåser så här mycket. Det är det inte. Där blåser det alltid jättemycket. Ja, ja, det är underbart. Du vill inte bli jagad av kossorna där? Nej, gud, vi sprang sist där. Kossorna slutade. Mm. Blev det? Mm. Ja. Det var två, de brörde här som 17 och det var nästan, vi hade kanske 1 kilometer kvar. Precis. Och så kom, hörde jag dem här, länge hörde jag dem. Hej på er. Knäleds
filminslag. Det har gått 26 dagar. Jag fortsätter gå här med mina hjälpmedel. Där är ju en sån här RA-rullator. Och sen har jag en liten rullator och kryckor när jag ska upp och ner för trappor. Det börjar bli rastlöst, frustrerande. Jag känner mig lite som en guldfisk i en skål som går runt. Totalt beroende av andra. Även om jag kan göra väldigt mycket, så jag kan inte köra bil, jag kan inte cykla, jag kan inte gå speciellt långt. Jag behöver hjälp att komma ut utanför huset. Så, pop! Det är en... Ja, hundarna måste rastas av andra. Och... Ja, det är väldigt spännande inre resa också. Det här med att vara sårbar och beroende av andra. Och stå ut med tristess och uttråkning. Och också se framstegen och vara otroligt tacksam och bo i Sverige. Att jag har fått den här operationen. Att det går framåt. Men jag menar, en månad är ändå lång tid. Och inte riktigt veta, när kan jag gå utan de här maskinerna? När kan jag köra bil? När orkar jag mer? När försvinner den här tröttheten? När känner jag igen mig själv? När kan jag börja träna? Inte de här träningsövningarna som jag gör. Jag sträcker ju och böjer varje dag. Och jag går och träffar sjukgymnast en gång i veckan. Så, och det gör ont. Och jag går på Panodil och jag har kylbandage. Men absolut så går det framåt. Så det var en liten knäledsrapport i den här lilla knäledsoperationsfilmserien. Som jag tänker är intressant för dem som har gjort eller ska göra eller funderar på att göra. Och jag tänker också att det är en dokumentation för mig. Om mitt andra knä behöver, så ska jag verkligen fundera ett varv till om jag vill det. Som det känns nu är det ju stort nej. För än så länge har jag ju inte fått riktigt de goda konsekvenserna av den. Men det får vi se när det har gått några månader till.